Jag ska ta och beräkna det här. Jag tänkte visa två metoder. Så jag kan göra två stycken pilar här. Så Den första metoden, den går ut på att göra det här liknämligt. Så jag har tre fjärdedelar delat med en halv. Då ser jag att där har jag nämnaren fyra och om jag multiplicerar här med två så får jag också fyra där. Men då måste jag multiplicera täljaren med två så att jag inte ändrar värdet här på en halv. För det måste ju fortfarande betyda en halv. Och gör vi det så får vi så här. Jag får tre fjärdedelar. Delat med 1 gånger 2 som är 2. 2 gånger 2 det är 4. Och nu när jag har kommit så här långt så tar jag den täljaren 3 dividerat med den täljaren 2. Och det där är mitt resultat 3 halva. Och 3 halva det kan vi ju skriva antingen som 1,5 om vi vill. Eller så kan vi skriva det här i blandad form. Och Då tar vi bort den tvåa från trean så får jag en hel och en halv. Sådär, eller det här går ju också att skriva som 1,5. Det andra sättet att göra det här på. Då kan vi ta och ändra penna här. Det är att skriva tre fjärdedelar delat med en halv. Då skriver jag det här som ett bråk delat med ett annat bråk på det här bråksträcket. Så tre fjärdedelar och anledningen till att jag använder de här det är att jag är mer van att använda dem. Sådär, jag trivs inte riktigt med de här. Och det jag får här då, det är det bråktalet. Tre fjärdedelar Multiplicerat med och så byter jag plats på täljare och nämnare här. Så det blir två endelar. Jag inverterar det här talet som finns här. Och det som jag får här då sätter jag på gemensamt bråkstreck. 3 multiplicerat med 2, 4 multiplicerat med 1. Jag ser att talet 2 och 4 är tal som båda är delbara med 2. 2 delat med 2 går en gång, 4 delat med 2 går två gånger. Så det jag får här då, jag kan fortsätta med den gröna. Det är 3 gånger 1 som är 3 delat med 2 gånger 1 som är 2. Jag får 3 halva som jag kunde skriva om som en hel och en halv. Eller 1,5. Så antingen var det så, så, eller så.